Jag ska återkomma till det, för nu vill vi se vad Ankersen håller hitta på. Det är ett ganska vasst inlägg och det är 1-0 för IFK Göteborg. Ja, den bollen är inne. Den bollen är inne. Via ribbans underkant. Studsar den ner. Jag vet inte om den tar på målvakten Oliver Bergman. Och är precis över mållinjen. I den tredje matchminuten tar... Ja, väldigt olycklig start för Oskarshamn naturligtvis. När vi är i minut 3. Väldigt svårt att se om den där bollen är inne eller inte. Det är Sören Riks